USA lättar på sanktioner, oljan backar, börserna likaså, handelsstopp på Kospi. Välkomna till Börsfrukost. Det är tisdag den 23 juni och vid min sida Michelle Gubel, valutastrateg på Handelsbanken. Varmt välkommen. Tack. Kul att ha dig här, men om man ser till börsen så ser vi ju att det var tapp i USA igår. Asiatiska börser backar, Europa ser ut att starta på rött. Är det vinsthemtagning eller en förändring i sentimentet? Man får väl luta mot vinsthemtagning till att börja med tanke på att vi har börser nära highs. Det är lite AI-yra och det är rätt mycket koncentrationsrisk på vissa börser. Ja, men och till exempel Kospi då, handelsstoppades för att lugna investerare. Index var ner över 8%, där Samsung handlades ner med nästan 9%, SK Hynix rasade med över 11%. Vad tänker du om det? Ja, men det är väl ett tecken på koncentrationsrisk. Liksom. När det är två bolag som har för stor vikt. Har man en riskspridning så kan det ju här i princip inte ske. Så att vi pratade tidigare om man ska göra kopplingen till Danmark och till Novo Nordisk. Liksom när de var för stor del av börsen så vet vi hur det slutade till slut. Danska börsen har ju fortfarande återhämtat sig. Men är det sunt att man ändå ser lite vinsthemtagningar här när vi ändå har den här koncentrationen på börsen? Sunt är väl ifall det inte går upp lika mycket och sen behöver det inte gå ner lika mycket, så att det halvsunt kanske det. Man vill ju ha låg volatilitet och liksom stabil avkastning. Här har man ju stora uppgångar och stora nedgångar. Och apropå nedgångar, japanska yenen närmar sig sin svagaste nivå mot dollarn på 40 år. Och där förvånas de flesta av dollarstyrkan i grunden. Liksom. Dollarn, från samma sak mot kronan, att kronan gick in relativt svagt i det här och sen så försvagas den på redan svaga nivåer. Yenen samma sak. Många hade väl förväntat sig att det skulle komma en lite större rekyl när vi fick fallande energipriser. Så att det är väldigt mycket dollardominans just nu. Men ser du att en valutaintervention kan bli sannolik här? De har intervenerat för ett belopp som var lika stort som de gjorde under 2024 redan. Jag tror de kommer att fortsätta, men de vill väl få marknaden liksom lite lugna först. Sen om nivån är 160 eller 165 nu, det är svårt att säga. Men vad tänker du just om att är det dollar som stärks eller finns det liksom en strukturell svaghet i yenen? En kombination. Alltså, det händer inte så jättemycket med andra krossar mot yenen, utan där är dollarstyrkan grunden som överraskar nu. Titta på kronan liksom. De flesta har prognoser som är 10% starkare för kronan mot dollarn framöver och den fortsätter att trenda åt fel håll. Och bara för de som kanske inte vet, vad innebär en valutaintervention? Ja, det är att man säljer av de dollartillgångar man har. Man säljer amerikanska statspapper och så köper man sin egna valuta. Och genom det så chockar man marknaden och vill få en reaktion där man ser en relativt stark igen under vissa dagar. Jag vill hinna prata om oljepriset också. Det har ju fallit tillbaka sedan fredsavtalet, men ligger ju nu på en strukturellt högre nivå. Ska vi förvänta oss att det fortsätter ligga här? Alltså det är det här utfallet vi har just nu och jag skulle säga att det är mycket lägre än vad många hade när vi gick in i det här. De här oljestrategerna pratade om $150-200 och nu 100 dagar senare så ligger vi liksom på 77 i fronten. Sen kommer vi fortfarande få inflationseffekter. Om ni tittar längre ut, det där i månader i den här grafen, då är det fortfarande liksom en uppgång på 10-15% i oljepriset. Men det är ingen chock, utan nu är det mer en oljeuppgång snarare än oljechock. Men och vad skulle du säga, vad sker med USA har ju nu godkänt att Iran ska få sälja olja på internationella marknaden. Vad sker med marknaden när det godkänns? Det blir lite hela havet stormar längre framöver, för att då har ju fler länder som inte är med i OPEC nu med tanke med Förenade Arabemiraten för ett tag sedan. Då har Iran som ska komma in, vi vet ju att Ryssland exporterar mer olja än tidigare, så att risken är att du får en överproduktion längre fram. Och vad gör det med priset?
Ja, det faller. Alltså, om man dessutom, som jag är lite inne på, att vi har haft, vi får ett bortfall i efterfrågan. När du går och väljer din nästa bil så tänker du bort olja, bensin, diesel och så väljer du en elbil och då får du de här strukturella efterfrågetappet. Och då har du högre produktion och lägre efterfrågan. Så på lång sikt så kan vi prata om mycket lägre oljepriser i dagsläget. Vi kommer prata mer om oljan alldeles strax, men Stockholmsbörsen har öppnat och vi ser en nedgång på över 1% på OMXS30 där det bara är AstraZeneca, Telia, Saab och Essity som går mot strömmen med uppgångar. I botten ser vi Epiroc som faller 4%. De har fått en sänkt rekommendation från UBS som sätter säljstämpel på Epiroc och en riktkurs på 230 kronor. Kan ju säga att aktien har gått väldigt bra hittills i år men faller alltså 4% idag. Ser en nedgång på närmare 2% i Volvo Cars. Kan berätta att bilförsäljningen i EU-länderna steg med 3,2% i maj jämfört med samma månad i fjol och de rena elbilarnas andel steg till 20% enligt ASEA. EQT backar närmare 2% också. Noterade att investerares inlösningsbegäran i Apollos flaggskeppsfond för privata krediter inom detaljhandel ökade till 17% av fondens värde under andra kvartalet. Så finns ju en oro för sjunkande avkastning och ökade spänningar på privata kreditmarknader enligt Financial Times. Skanska backar mindre än börsen i stort. De har tecknat ett tilläggskontrakt värt 2,3 miljarder kronor med en befintlig kund i USA som ska vara klart första kvartalet 2028. Ser Octave stiga 0,5%. De har fått en köprekommendation från Handelsbanken som har inlett bevakning av bolaget och så ser vi då att Telia höjs till jämvikt från tidigare undervikt från Barclays och Telia är ju då ett av 3 bolag på OMXS30 som stiger. Men det är en sur start ner 1,4% på storbolagsindex som vi väntade oss men ändå en ganska stor nedgång. Ja, alltså som sagt, värderingarna är relativt höga. Du går in i sommar, likviditet, man får tycka vad man vill, men det brukar finnas någon sorts volatilitet under sommaren. Och som jag sa, vi har relativt hög koncentrationsrisk. Jag tror ju AI, jag är inte så skeptisk som kanske snittmänniskan är, men koncentrationsrisk är ju alltid en risk. Men jag tänker att Stockholmsbörsen har vi ju inte en jättestor koncentrationsrisk på egentligen. Nej, och den underperformar när det går bra och när det går dåligt så går den lite mindre sämre. Kan man sammanfatta det som. Ja, och jag sa ju det att vi skulle prata lite mer om oljan. Det finns ju uppgifter om att Hormuz är öppet. Samtidigt så tänker jag att det är en ganska lång väg tillbaka innan, alltså för att vara där vi var innan kriget. Samtidigt som vi då får olja som nu säljs från Iran. Men vad gör det här med liksom inflationsrisker? Alltså inflationsriskerna som vi tittade tidigare, de är ju fortfarande där. Vi har ju fått en uppgång. Jag tycker man ska titta lite längre ut på kurvan än vad som skedde liksom under en kort period. Där är det nu inflationsrisk i energisektorn. Däremot så faller det just nu och vi kommer ju sannolikt se att de här skeppen börjar gå igenom. Det är ett par skepp som måste visa vägen och man måste släppa oron, man måste gå igenom de här försäkringsfrågorna och sen rimligtvis enligt bettingmarknaden så är vi tillbaks i skepp som går igenom som normalt redan i slutet på juli. Och då blir nästa fråga, vad innebär det här för Riksbanken? Det innebär ju att de kan balansera det här mycket bättre. Alltså i senaste protokollet så hade de liksom lite mindre information än de har nu och nu har ju oljepriset fallit. Och sen så har vi sett också att vi har sett en bredare nedgång och inte bara oljepriset. Tittar man på diesel, gödsel och så vidare. Här har ni en graf på en bredare korg. Det är 8 stycken olika energitillgångar och de har ju fallit tillbaks. Alltså det är fortfarande uppgång på 10% som vi nämnde tidigare, men det är långt ifrån de här topparna på
60% uppgång i energipriser. Mm. Men vi fick ju ett räntebesked i förra veckan. Det finns ju många prognoser som ändå tror på en höjning i höst från Riksbanken. Vad tror du? Jag tror konjunkturen är fortfarande ett frågetecken, så att nu ska jag liksom inte överspela risken för en sänkning, men har vi en dålig konjunktur och vi kommer tillbaks till ett fallande oljepris som vi faktiskt ser, drar man ut tangentens riktning just nu så kan man argumentera för en sänkning också. Så inte lika kassaskåpssäkert som kanske för 2 veckor sedan? Långt ifrån. Mycket spännande, och jag vill också hinna prata lite mer om börsen. Vi har ju sett ganska många nya toppar och printade all time highs på Wall Street. Igår såg vi då tapp, framförallt inom tech. Vi har pratat väldigt mycket om den här koncentrationsrisken. Men jag tänker ändå på hur du ser på USA som drivare för marknaden. Ja, men det är ju, alltså, i det absolut kortaste så har vi ju missat avkastningen. I och med det som skedde i mars 25 så har vi svenskar dragit tillbaka väldigt mycket på amerikansk tech och amerikanska fonder. Och det, tyvärr missar vi avkastning just nu. Och det ser man i den här grafen till exempel, att på vänster sida så ser man att vi hade 4,5% koncentration i de här 2 små kategorierna, Nordamerika och bransch, som är tech enligt den här statistiken. Den var nere på 3% nu, och jag tänker mig att vi vill ju tillbaks till liksom den balansen som vi haft tidigare. Vi har ju varit, alltså svenskar har ju sparat mycket i tech och Nordamerika kontra kanske andra länder. Och hur ser du på Europa? Alltså om man sätter det här och sätter upp Europa bredvid, vad händer då? Ja, det är samma som i Sverige. Vi har ju ingen bra exponering mot AI. Tror man att AI ska vara drivande så får man istället titta på försvar, man får titta på skulduppbyggnad i Europa. Och jag har svårt att säga att man ska bygga liksom en hel börs på försvar. Men det är det vi ser här, att det egentligen är europeiska försvarsbolag som har drivit uppgångarna här. Ja, alltså man ska då låna mer pengar, man ska stimulera ekonomin och det ska göras genom försvar och infrastruktur. Problemet är att det går lite trögare än många hade tänkt sig. Det är inte så enkelt. Pengarna ska användas till både försvar och infrastruktur samtidigt som man ska liksom driva andra delar av ekonomin. Så att skattepolitiken är inte så enkel som många kanske hade tänkt sig. Nej, det hade varit skönt om någonting var enkelt i livet. Exakt. Men vad säger du om Sverige då? Ser du att det ändå kan locka på sikt? På sikt kan det absolut locka. Alltså pratar man aktieriskpremier, alltså titta på förväntad avkastning på nuvarande värderingar, så är den ju mycket mer lockande än USA. Skillnaden mellan en avkastning på börs och på obligationer är i princip 0 i USA. Medan i Sverige så är det ju, säg 3%. Så att det är ju ändå en skillnad som talar mer för börs än vad den talar för att man kanske ska ligga och vänta defensivt i obligationsmarknaden. Men jag tänkte att inledningsvis så sa du att Stockholmsbörsen, när det går dåligt så går Stockholmsbörsen sämre, och när det går bra så går Stockholmsbörsen mindre dåligt. Det låter ju inte jättelockande. Nej, på kort sikt så, och kanske på lång sikt om man tänker sig AI. Europa har ju inte den exponeringen. Norges oljefondschef igår pratade och sa att Europa har ju förlorat AI-racet. Så att, efter den exponeringen så måste man ju titta utanför Europa och Sverige. Samtidigt som man då behöver vara medveten om koncentrationsrisken. Ja. Så man får ju en tråkigare börs i Europa, och vill man ha det, då kan man ju titta på Sverige och Europa. Är man orolig för värderingen i utlandet så ska man absolut plocka hem pengar, och det kanske man gör på sikt. Ja, spännande, mycket att ta fasta på, men tolkar ändå som att AI, vill man ha den exponeringen, då är det Wall Street som gäller, även om man då ska vara lite försiktig över liksom den starka koncentrationen som vi ser. Absolut. Alltså, det är ju 2 typer av risk. Liksom. Det är högre volatilitet i USA och Europa har sina problem, men de är också välkända. Så fortsatt positiv egentligen till marknaden, men olika risklägen.
Absolut. Och vi ser ju det på Stockholmsbörsen där man väljer att ta hem lite vinst idag. Stockholmsbörsen är ner en dryg procent där det är AstraZeneca och Saab som går mot strömmen just idag. Stort tack Michelle Gubel för att du har varit med denna morgon. Stort tack också till er tittare. Vi är tillbaka med Börslunch 11:15 precis som vanligt. Hoppas ni är med oss då också, så önskar jag trevlig dag. Det här var en produktion från EFN, ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.